Varsågod. Ja, svaret på frågan är väl egentligen båda två eller alla fem. Det finns ju fem utvärderingsmetoder. Jag heter alltså David Olsson och jobbar på Arbetsförmedlingen som EU-fondsamordnare. Och jag ska försöka klämma in en fråga, men jag kan bara först bara berätta lite grann om hur Arbetsförmedlingens organisation jobbar med EU-fonder. Och hur det ser ut, hur den här utvärderingsproblematiken eller processen ser ut. Så, lite grann. Och kort bara då så kan man säga det att vi äger själv ungefär 21 stycken EU-fondsprojekt i dagsläget. Där merparten är just ESF, ungefär 18 stycken. Vi har också flyktingfondsprojekt och integrationsfondsprojekt som vi inte är ägare till förvisso, men vi medfinansierar. Och vi medfinansierar ungefär 180 stycken projekt, cirka. Och det är ganska många projekt. Och vår strategi, vi har väl sett så här, vi har haft en ganska demokratisk syn på projekt inom vår myndighet och i Sverige överhuvudtaget, tror jag. Och det är just att beslutande om projekt sker på lokal nivå. Så det har inte riktigt funnits en struktur att luta sig tillbaks på. Min enhet som jag företräder är ganska ny. Och vi ser ju nu behovet av just den här strukturen för att ha möjlighet att kunna granska det som tas fram på ett strukturerat sätt. Möjligheten att ha en klar struktur att analysera, att använda sig av kontrollgrupper till exempel när man ska jämföra projektresultat. Och då är min lilla fråga så här då. Och det, vi ser behovet av att de som ska implementera projektet, det vill säga vår avdelning som kanske på, vi är en ganska stor avdelning, vi har många olika analysavdelningar, vi har tjänster och metoder och så vidare. Och de som jobbar med just nya tjänster och metoder som ska syfta till att granska de nya initiativ som tas fram från verksamheten och i projekt. De ska jobba med att bedöma om det som kommer från projekt är implementerbart. Och där ser vi att de nu behöver finnas med i ett ganska tidigt skede, redan på planeringsstadiet för projekten. Och då är det likadant när det gäller upphandling och utvärderingsmetod. För ansvaret för det ligger egentligen på projektägarna. Och det är inte säkert de har den kompetensen att kunna säga vad det är man behöver ta reda på. Och beställa det man behöver ta reda på. Så att, men det är en liten svår nöt att knäcka här, för att det är också en finansieringsfråga. För om vi låter forskare komma in redan på idéstadiet i projekt, så de jobbar ju inte gratis. Och ja, så det behöver vi lösa. Det är säkert på att det går att lösa, men så det är väl min fråga lite grann, hur ni ser på det. Hur skulle man kunna knyta an forskarna till projekt redan i det stadiet på ett strukturerat sätt? Lena, vill du svara på det? Ja, om jag ska svara direkt på finansieringsfrågan så tror jag att det här är ju spännande saker för forskare. Att få vara med från början och lägga upp ett projekt. Problemet med utvärdering hittills har ju varit att vi kommer in alldeles för sent. Ibland är projektet redan genomfört och många gånger så är det väldigt, väldigt svårt att få till en bra effektutvärdering. Men får vi vara med från början och lägga upp det på ett sätt som är utvärderingsbar, det är ju jättespännande. Jag menar, vi som är arbetsmarknadsforskare, vi är superintresserade i vad som fungerar och inte fungerar precis på samma sätt som praktikerna är. Så jag skulle vilja säga att vi är mycket villiga att finansiera den forskning via forskningsanslag och så vidare. Liksom, om vi kan lägga upp det på ett sätt som är spännande både forskningsmässigt och policymässigt. Jag tänkte fråga dig, Lena Nekby. Du sa att det var 9 kommuner som använde sig av de här kontrollgrupperna som du har utvärderat. Mm.
Fortsatte de kommunerna att jobba på det här sättet efter projektet? Nej, inte vad jag vet. Det var en begränsad tidsperiod som försöksverksamheten bedrevs i cirka 1,5 år. Sen vad som hände, vilka lärdomar de tog av det där, det vet jag faktiskt inte. Men jag menar, de fick ju särskilt stöd, finansieringsstöd, för det kostar ju att jobba med mindre. Att ha fler handläggare som jobbar med färre ärenden kostar. Sen har vi gjort en liten enkel cost-benefit-analys och menar på att givet de effekterna, att människor går in i arbetet och inte är på försörjningsstöd och inte är och blir skattebetalare och sånt där, så kan det löna sig ganska snabbt. Men jag vet faktiskt inte huruvida de... Går det att utforma en evidensbaserad arbetsmarknadspolitik, Erik Melander? Eller är det bara det pratas, nu är ju sänkt arbetsgivaravgifter på tapeten igen. Jag tror absolut att det går att göra det, och det är väldigt, väldigt viktigt att man försöker. Det här lilla räkneexemplet som jag hade i början, men det vill jag inte säga att man ska lägga mer pengar på utvärdering direkt, utan man ska använda en större del av de pengar som satsas på arbetsmarknadspolitiken just för att utvärdera effekter och göra en evidensbaserad. Och precis som Lena så menar jag att vi är jätteintresserade av att vara med i uppläggningen av olika projekt. Det är då som det blir möjligt att utvärdera effekter. Det tar vi inget extra för. På IFAU så säger vi alltid till arbetsmarknadsdepartementet och andra departement att kontakta oss innan ni sätter igång. Då är det lättast att göra en vettig uppläggning av projektet. Vi tar inte betalt för detta. Hur ofta gör de det då? Kontaktar det? Ja, det börjar bli lite oftare nu. Det var ganska sällan i början, men det blir bättre och bättre. Och jag tror att det är viktigt att se att det är inte bara vi som har någonting att tjäna på detta, utan även politikerna. Alla tjänar på att kontakta olika intressenter på ett tidigt stadium. Katarina? Ja, för att följa upp på vad både Erik och Lena har sagt här, att man skulle ju också kunna tänka sig så. Nu många gånger så utvärderar vi ju redan så att säga befintlig politik. Att vi utvärderar när den redan är implementerad. Man skulle ju mer också kunna använda sig av att man vill testa någon idé. Att den här åtgärden skulle vi kanske vilja implementera och se om. Och att man gör någon experimentell ansats eller någonting där man testar den här insatsen, och visar det sig att den funkar, ja men då implementerar man den och skapar resurser för den och så. Och visar det sig att den inte, att den höll inte måttet, nej men då, även om den förhoppningsvis ideologiskt, man vill jättegärna driva den, men att den här hade ingen effekt, eller inte de avsedda effekterna i alla fall, att då kanske man kan lägga ner den tanken och så. Det är ju också en, så att säga, en respekt, så att säga, både mot medborgare och skattebetalare, att man så att säga satsar på politik som ska så att säga ha goda resultat. Det där är jätteintressant, för att det är precis det som strukturfonden och framförallt socialfonden ska vara till för. Alltså det ska ju vara till som ett instrument för att utveckla politiken. Så det är synd att inte det här hänger ihop. Joakim var inne på lite grann. Vår första del i programutvärderingen var väldigt tydliga med, alltså, när det finns egentligen inte det riktigt politiska ansvarstagandet för de här pengarna. Man sprätter ut de här. Ja, alltså det är ju nästan 13 miljarder kronor som ändå kommer till just att man ska kunna utveckla politiken, och det är jättesynd att man inte gör det här på ett mer systematiskt sätt, tycker vi på socialfonden, utan nu får man så att säga då försöka jobba lite i uppförsbacke. Och jag tror inte det ena motsäger det andra. Socialfonden är väldigt starkt också individfokus, att individerna som går till exempel i ett arbetslöshetsprojekt också ska få en bättre framtid och ett arbete. Men jag tror inte att det är motsägelsefullt det här. Men alltså, det här måste ju faktiskt bli betydligt mycket bättre på. För det finns möjligheter, och instrumentet är just socialfonden. Lena Nekby och sen Joakim. Du frågade om man hade dragit några lärdomar av det experimentet som jag var involverad i, eller den utvärderingen. Och jag kom på sent om sidor att
i etableringsreformen så har vi ju den här inslagen, etableringsreformen som sjösattes i december 2010, så finns det ju det här inslaget av lotsar, det vill säga personliga coacher. Och jag tror att, jag menar, det var två syften, dels att föra in privata aktörer i introduktionsprogrammen, men det är också definitivt ett inslag av en vilja till att ha förstärkt personlig coaching och handledning på ett väldigt individuell nivå. Huruvida liksom, jag försöker inte påstå att det var ett resultat av min forskning, men det är i alla fall ett sätt att man har tänkt jobba framöver med inom integrationspolitiken. Joakim Törkvist. Jag tänker på din fråga om det här med en evidensbaserad arbetsmarknadspolitik. Och det kan man väl se på två sätt. Ja, för det första så finns det ju en inom utvärderingsforskningen diskussion om huruvida det går att ta fram en evidensbaserad kunskap om arbetsmarknadsfrågor. Jag tror säkert att man kan det. Men även om vi kan det, ta fram kunskapen, så är det frågan om det är möjligt att det sen omvandlas genom evidensbaserad praktik. Och där kommer ju det problemet in att det handlar om politiskt styrda organisationer och att man inte alltid utgår ifrån den bästa tillgängliga kunskapen, utan det är andra variabler som styr hur man sen väljer att organisera det arbetsmarknadspolitiska arbetet. Så där kan man väl se att det finns vissa tveksamheter ifall man kommer komma dit, att det är andra saker som styr än just den kunskapen. Vad ser du som problemet med evidensbaserade metoder på arbetsmarknadsåtgärder? Jag tycker att vi har varit inne på en del av de faktorerna i de presentationerna vi har hört. Det handlar ju framförallt om tillskrivningsproblematiken. Kan vi tillskriva ett resultat till de insatser som är genomförda? Det handlar också om huruvida de är generaliserbara, de metoder som kommer fram. Och ja, hur det skiljer mellan olika kommuner, mellan olika verksamheter, olika individer, olika målgrupper och så vidare. Och det är ju det generella problemet med att ta fram en evidensbaserad kunskap inom just det här fältet som skiljer sig från medicinen till exempel, där det är säkrare att kontrollera. Eftersom jag jobbar med den inriktning jag gör så ser jag ett alternativ att jobba kunskapsbaserat, vilket innebär att man åtminstone formulerar vilka metoder och ansatser man jobbar enligt. Men också där brister det i att det finns sällan formulerat varför man jobbar på det sättet man gör. Och det är ett första steg i att åtminstone formulera vilka utgångspunkter man har och vilka antaganden man gör som ligger bakom de insatser man genomför. Det är ett steg på vägen i alla fall. Erik Melander.